Välkommen Brant Chanta och tänkte mig att falka flash någon. Tack för det. Samtidigt har tunneln haft en politisk avrustning mer än tidigare. Tunneln har kostat flera samgångar och landstörsfolk. De politiska flockarna har inte funnit nöjda av fortgängningarna. Men det här mäknar Jörgen Niklasen, landstörsmär och fortgängmalen. Hur är känslan av Samtidigartunneln vid Värlöjtje? Det är en mål som vi har varit vid i öjliga långa tog. Och tog är känslan nu otroliga god tog i att han nu kommer i djögn. Folkaflokkaren har varit fyra som malen och allt tog. Och Ranta Bart som Ulvera ska överfyra som malen. Och nu har Jörgen Niklasen fått tunnelsmal, nu brakt det. Så att vi är otroliga färgen i hessen dagen. Och Samtidartunneln har varit till vittgärare rattarnämnden här två års limer. Hur har nämnt där vittgärren varit och hur känns det att du underskriver allt om att bygga och räka Samtidartunneln? Nämnda vittgärren själv har varit inte väl, vill säga. Det har varit nekvar höringspart här inne. Och det är inte som är kom fram under vittgärren som har gjort att tansämjan som är gjort har varit vanta. Vi har bara blivit styrt och jag har ett trygg på att Hesseberg vill detta projektet vi bara om tunneln täpper till och att Estriatunneln välklarar att fortsätta Santiatunneln så att det är inte som har kommit fram under vittgörande som har bänt av någon annan. Och den känslan var otroliga god, det må vi säga, det har vi skrivit under all lite. Det var en stor syr för det. För Sandöjna och en stor syge för folk över det. Ja, och vad tydning kommer tunneln här för Sandöjna? Till Angelina är Sandöjna-tunneln har varit tilltrångt i öjliga långa tog i Sandöjna. Vi har Sandöjna haft attegångt i flera herransvar nu. Och tog har varit väldigt arbetsseriöst vi som tankar om tog att detta är för så att det enaste stora maler som kan bjarga Sandöjden. Så att det är otroliga gott att vi nu är kommit så långt som vi är. Ja. Så kan du utfråga att det är strust i morgon. Du är så att det är strust i värst. Det är så avgjort för det strust i värst. Det har varit tojer här som man är i vast öjliga nägg. Och det har varit tyngre tojer och så har det varit några ljusklottar in i mitten. Men nu hade vi för att säga att nu får vi titta fram ett år. Och vi får att vi är öjliga spänta på framtiderna. Och öjliga spänta på att det som tunneln ska komma, ja. Tack för det. Tack så mycket.